Att bevaka ofta och länge. Victor Lixell och Mara Ryan åkte där och Victor Lixell vinkade där genom rutan. Tack så mycket, ni gjorde ett fantastiskt konsert. Det var publikrekord på Kungstorget, jag är helt säker på det. Och släppte inte in mer folk. Stor kärlek till oss alla fans och alla göteborgare som kom hit på 400-årsjubileumet. Stor kärlek. Thank you.